Hållbarhet innebär att saker och ting kan fortgå av sig självt, fortgå in i framtiden och för alltid. För oss människor betyder hållbar utveckling för vår planet att den kan fortsätta att göra vad den är avsedd för, nämligen att producera frisk luft, rent vatten och mat, samt ge oss alla en hög livskvalitet nu och i framtiden. Icke-hållbarhet betyder att planeten inte klarar detta, och där är vi idag. För mer än 20 år sedan utvecklade vetenskapsmän i Sverige en definition av hållbarhet med 4 grundprinciper. De kan ses som en bruksanvisning för planeten. Följer vi dem är det bra för planeten, och eftersom vi är en del av systemet är det bra för oss också. Hållbarhetsprincipen är: stoppa ökningen av fossila utsläpp och ovanliga metaller. Stoppa ökningen av de kemikalier vi producerar i samhället. Stoppa den fysiska förstörelsen av naturen. Skapa förtroende i samhället genom beslut som inte hindrar människor någonstans att få sina behov fyllda. Efterfrågan på planetens tjänster, ren luft, rent vatten och mat, ökar när befolkningsmängden ökar och levnadsstandarden höjs. Men jordens förmåga att producera dessa tjänster minskar på grund av vårt levnadssätt. På vår väg mot välstånd, tillväxt och framgång använder vi kontinuerligt mer än vår del av de resurser vi har att tillgå och förstör de system vi människor är helt och fullt beroende av, naturen och samhället. Vi människor har blivit ett hot mot vår egen framtid. Jorden är ett system och allt hänger ihop, samhället, naturen och ekonomin. För att leva hållbart måste vi följa de 4 hållbarhetsprinciperna och låta dem styra allt det vi gör, hemma och på jobbet. När vi alla följer dessa principer kan vi också arbeta tillsammans för att nå hållbarhet. Vi kommer alla få en bättre livskvalitet, vi kommer att skapa mer värde och öka tryggheten i samhället lokalt och globalt, samtidigt som vi garanterar att planeten kommer att kunna förse oss med allt det vi behöver för att överleva nu och i framtiden.